Ja, Charles, nu blev det då stått i finalen i det. Kvärt ta in kommentarer till det som händer det. Nej, tar det sen det kallt där igen vi tar ju center och vi kommer på jävla. Och här var möjligheten för boy och ta göra vi det som inte man göra. Vi kixar pura upplagda möjligheter och så tar straffar där in ända och så får vi den upprustning där den skojva inskiftning åter och ta drepa där dysten alltså. Ta jag gör det. Nu har tid väldigt återligt till landskapet i Vällåga som Leo, men har ju säkert haft kamp att det kunde veta på en annan mata. Ja, har haft det chock och det har och ta vi var klara till finalen och så tolja och ta för vi tror Vällåga som ner en allt det där det samma och nu ska vi vinna och upp efter. Och det var för tungt alltid. Vi kom shortly på toppen. Det kom ut. Så efter tar upp på barnum förmånsstjärnor utan allt. Ja, så tar vi nog hickat finalen så man måste säga att det var bättre finalen än vi. Det man säga, ja. Och nu är det först för Höjsingar blåa förmånsstjärnor. Vant att du heter vi Lee som till där kommer Champions under vid nästa år netto bara uppe. Ja, det är också vi men alltså nu ser Halcher han just och vi så där så modar finna en avlösare och det är inte särskilt nämnt. Han är en större Barcelona och Berg och allt. Det så jag då snitt det. Det vet jag men det är näkver har männer och luncher så det här är stor framtid. Det är att köpas. Tack för att lucka över silver nu. Ja. Tack.